Hej tid, så det atter her vi en parste av Gjerstamal. Og vær hjertelig velkommen. Jeg heter Daniel Adol Jakobsen, og sammen med meg så Paul Ferre. Og jeg får spørre Paul hva vi ligger hånd av hjertet i det. Ja, og stod her vidt börja og du nevnte dette om Gjerstamal. Så rann självande om ett en människor fram i hovan och i skriftene som för mer av vissa sig var levde i Guds hjärta läge. Ja. Och jag minns som helt onkort har jag läst för samhällsbok kapitel 25 och det första verset säger att så döje Samuel och allt Israel kom samman och syrte han och tar gärna av han och Rama här som han bodde. Ta för David av steg och för till parans öjmarsk. Och jag minns att det här tar jag knyttet det till den sanchen som säger i en vers att vi vill till Jesus säga ta slackna vitar som och har hjälpt att sätta kaos. Ta öppnar skutch och tåra loftelitar. Ta vill vi se hit hansens ljus, eller vi vill se hans hansens ljus. Och i samband vi akkurat hanta sanchen och detta verset, och i samband vi till att David nu miste Samuel, alltså Herafald, som är i hans värja, alltså kännliga värja. Han flyttar alltid till han, ta det Jack Ittla i löven om i samband med Saul och så framväges, där vi läser söverna. Och han fann en värja här som gör det var så trygg att han Saul för att han av honom för jag förfyllt han. Ta kom Saul det profetiska borsterikning. Ta han kommer ner ut när Samuel och David han. Ja. Och ta sött och flöjre här alloj att det Saul och med profeterna att stämma helt ovanligt. Jag vanlig huxan att han skulle vara mellan profeterna. Men det bara talar om det värje som ett öja och ett Taimon Fetron som hade Gjerstamal så inte gode och så överförde god Gjerstamal så in i Gjersta torra. Fyra hinnon einstök och som tarva och hese människorna är inte för hian ja. Till att fostra sig upp. Och tar vi läs om att det är att fostra upp. Så vill det sagt vi föräldrarna att ett föräldrar fostra barn tickar upp och i tyckt och användning Herrans. Och att är år som klinkar in i öra munnen och i det så gammal är det. Bara huxa om hur så gav det var vi med. Och det var inte gav vi med akkurat så att det var bara människalig gaska. Men man lärste det var godskallet. Som ju uttalt och görs dock i hela antan som giver ner. Och på en av det då läser detta att David flyttar alltså det säger här att David först och får till parans öjmarsk och för mer viskade akkurat att han kom och jag ett dilemma att han kom i en trobolaga som han inte visste lastnena på styra. Och han var nog inte vitande om att här ute i öjmörsene av Karmel, fjällen, här gömde han Herren honom en som har Gjerstamal gods och så någon. En innersta människa. Ja, akkurat, ja. Ja, Abigail. Ja. Och till en som heter hotakande söv i samband med att det är Gjerstamal. Så det kommer så väl fram till Abigail. Hur som varte mannen. Det ständer om han här i vers 2. Och i maon var med av oss som är i fäsut gängande av Karmel. Hese med av oss var äckveliga rykor. Han åtte 3000 säger och 1000 gøyter. Han rötte just av sig så in av Karmel. Och mävren av Nabal och kona hans att Abigail, hon var vitig och vöker kvinna. Men mävren var herror och öntor och i ötlån abbor och söjnon. Han var av att Kalebs. Och ofta tar vi vet uppleva det som David upplever här. Och det har vi också uppleva.
att vi vill till Jesus säga att ha slakna vitar som också har hjälpt att sätta kaos. Det ligger som det oj här. Tog vi tar säga Jesus i kökten några människor som hjälpte oss. Och till pura rätt. Tog tar vi läsa förra Korintierbrevet så här. Tror jag att det är tisse av kapitlen 12, 13 och 14. Så först då i grunden in och hjärsta med Guds för oss. Du får böjna lagen och utan. Och ser här kvar omsorgen han över då. Och här kommer vi till Anna fram. Tar han sammanber Herren sammanber sig vi så innan samkom och gör att hade kan inte säga att jag har inte bruk för fötterna. Nej. Det så och till nettopp till att Herren för aldrig säga om Einar sönnen jag har inte bruk för honom. Då nu är han ta och han är kanske inte värd till att vara så väl vid färden som han har varit med långkora. Att det ligger så längt fra god. Fullkomliga bostad fra att du är, så. Jo. Och tog jag alltid att det är så verkor som Abigail är vid sin man. Och hon är bara värt det själv. Hon fick tjänarna att hjälpa sig att anse efter att Nabal inte kom så illa för att han gör det enda sig själv. Att det är bara så avmätliga verkor att jag vill läsa det. Och mamma också tänker så här, tog jag läsa det för jag sådja verliga, Guds hjärtaliga och hese kvinnorna som bäger tog sig av mannen någon och ödlom tjänar någon, så det var röjk och som ösene hej hända man och hjärtan någon som har flyttat över ut i Öjmars, David. Ja. Och hette är rönten till David så läser vidare. Tog jag att han nu röjte sig någon som det som här. Så ständer om David, tar David ut i Öjmörsen, fratte han Nabal, klippte sig så inom. Sände han tutja månen så in av steg. Och säger vi tar färre nian Karmel. Och tar till komma till Nabal, så hålls ju honom fram här. Och säger till Lokko, frier vi vitt här. Frier vi vid huset honom. Och frier vi vid ötlån ut och hävor. Jag har frattat till röjter tjejen. Nu har hirar tøyner vært sammen ved okkon, vi tar ikke mangjerstøymon, og tar har ikke mist alle tøyner tar av være Karmel. Spyr menn tøyner, så skal ta sjølver si at her. Læt no menn okkara finna nøye for egen tøynon, og en glede der vi kommer hirar, gjev no tjener om tøynon, og sin om tøynon, David er til som tog her for hånd. Og dette var grunnen rønten. Det mest vi løyver noen, rønten kan vise seg, og man vant seg nækka fra ør. Og stedet for alt jeg løyte herre. Og det er nok så sjøngst i skriftene til at Heimund som vil tjene herren, altså tjene mennesker og i godt sted, at det er herren som tar seg av dem. Og tjene just ved David og Arren, og han er flyttet til Samuel, men nu lykkes som det glepper sånn, at han må selv finne en utved. Ja. Men så brukar herren dette til å få kone og Nabal i gang. Hon har ikke lagt mest til at menn av så kommer, og det er så ikke vi sånn til å lese, men en dronker hørte til sånt mennesker at David søtte vi Nabal, han hørte svære seg Nabal, og tror at hun visste han reaktionen på at jeg for å være øyelig mot Nabal. Og jeg har jo ofte hokst om Nabal, om David og i samband med mitt egna sinnale. Det stender at Jakob sier vi kjøtt røye, og det stender også at røyemanns avriker ikke det som retter for godt, ja. Og her suttar vi David på ytler, ordentlig ytler. Og han atla seg at gjør enda øtlån til Nabal. Altså, det er øyelig avhuggelig. Ja. Og dette var ikke så vita så hverst Abigail etla tjeneren til nekker av tøymen om,
Men hon räknar ut att i samband med det som man har sagt så får det något hända som inte måste hända. Och tar det hon kommer in i myntorna och för att stäva från husen. Ja. Att en standard server. Och jag tycker faktiskt i botten och grund så hon handlar om det så vi nästan har vi inne i sändningen som har varit för. Det detta gamla och nya människa. Ja. Kvar i Napal han ombor det gamla människa Jogon. Ja. Men hon vi hjärtamal i Herrans så ombor hon till nya människa. Ja. Och det är fast till alla tyna och vi bäge David själver, han var ju eisne, han reagerar så som han gör. Så tar det inte ui Herran kan man säga. Det är inte ui till nutja skapningen som han reagerar. Ja? Nej, det är ui till inskjön han hever och i vantan är att Nabal ska löna sig här för det att hans herra män har varit gav i hirar hans herra och inte mist och det är ju fantastiskt och igen i öjemörskaren ekvar håller vårdet, det är väl ismär tid. Och det har äckliga kött att man datt ner i så hållnar. Det är ju fä och falska. Ja. Men inte var mist alltså. Så väl var det akta i. Jag var här som mannen och så David. Att latina. Men du helter att David han gör skrift hela tiden att be om det. Ja, så det har det till min uppväxt och i min tjänst då att sälja det som Anders Slån lärde i samband med tjäna Herran alltså att du som en tjänare i Herrans tante människor och i Herran och i Kristus det. Ja. Jag tar kan fotla apor det av tog som tar torvaj. Och han säger också, ni alltid vet han nämnda förre linten tar vi det här att han hej onkan tog be näka människa om näka till sin själs och familjerna. Onkan till säger han. Han är helt onkan till stället skamma. Nej, akkurat. Fortell hina sövn att han kommer ur ruine. Ja, alltså han kom av Skikve, ja. Ja. Och Andreslåna och han var färdig ut och han är nok till ferien ut och han är nok till att betala för skolan 5 kronor som det plattiga kasta i möte i skolan. Och han kom ut och till läges till var älsk och väckre någon så då han också en gromma för inne att så han var långt innan platte hej möte kvarskvall till skolan. Och tajta så blockar i väckre så får han till läraren och säger nu måste jag färre morgon. Och han säger, jag var så vantryckvant, säger han. Att det säger vi läraren att det plära kostar 5 kronor. Och det var bara vantryck, det han åtte bara 5 kronor. Ja. Och han var så nöja råknande att han helt inte till var rätt att ha sagt det. Han tar värnan inte och i fotlån aldrig till herren. Så ta punti han. Ta punti han, ja, att han är just det. Men han är inte för innatur till Sandsvig. Han lägger planer på att han skulle göra till han kommer av stöden. Han ska färra nian och igen i hus här till Inko och lämna sig några kronor att betala för ferien innan. Och så är det att när vi var ett iska i sjön. Inte det var blicka men iska. Så att bara måste cykla trutja för. Och han kommer som först till fär och postmävren mötet är som vanligt vär så att postmävren alltid har varit här tar det vara särskilt isko i sjön för jag anser efter att allt så säger han dricka i och inte fick alltså det var en liten båt som följde fast ut till mittlen postbåten ja. Och men mot i öllon regeln så för läraren nian vid posten och så kommer baten det fer och tar i baten kommer in att det 3 fer så nu är det tar kommer han rennande om man att vi en konflikt i handen till andra och så andra en konflikt över posten till toin och ger så väl och här låg pengarna för det fast en hemmat bäj till sans och launa och så var en ända här till han så kommer på landa konkabrunnen som alltid redan läge att det var skulle bara det över ta som sälte kommer en kona gammal kona som mänkan hej väldigt till siktning för i han
via djävulen gaver. Och hon grät, och andra, nu var det återkommen, och Herren leie meg av hjärsta djeva til her hetta. Og jeg fikk det ikke det. Og ta en svære i andre enn etter. Jeg hadde et så eller skjermest fire tjenestene som vi der og i. At ja, sier han, jeg tar veida. Men hesa for fink og tion ikke sikningen av at jeg var givet mer. Han har uttrykket her, sikningen. Det er jo i Guds verset, omkant til talan om plikt, men sikning. Akkurat. Ja. Det er sikning Herren som gjør okkur roi, og han legger onka sorg at tre tog sikningen. Og eisne tar Jakob tåsar om dette, at gav gava, og at folk kom gav i Roman fra, og hun kommer nye fra ferie løsene her, som ikke brøytingen til skiftende skudget til Jakob 8-16, så sier han i 18. verset, tøy, og dette er grundareg tvøy, tøy etter vilja søgn og fattig han okkon i sannløysåret, så vidt skulle det være frumgravskapning hans her. Er ikke en veldig sikning, at jeg har finnet en gav som er gjort okkon lykka nek verd for gode ferien som Kristus sjalvor. Altså, det er så helt fantastisk. Ta i hatten slipper inn at ser mest av tjenestene. Det gjør noe vi okkon som er godammelig, altså. Og det sas atter, hvis man skal gjøre noe vantan for å få, så er det ikke rønt, altså. Det var det som David gjør til. Ja. Han kopplar det her skjermen til at nå er han tant Nabal så vel, nå måtte han gjøre seg her, eller han måtte han få fra hånden. Bjerga seg på sjøer og ankron som han sakner, ja. Ja. Og det er ikke her det ligger. Nei. Hiver seg, så som du nevner her, at det er vi plikt og sikning. Ja. Det gamle mennesker, det naturlige mennesker. Ja. Det føler en plikt. Ja. Og han vil ikke ha seg pliktene, Nabal. Nei. Og han kører den fra seg. Han kører pliktene fra seg. Ja. Og det er det som ligger ut i naturlige tråkene. Med en sikningen. Ja, hun ligger i henne. Hun ligger i henne, som vi tog inne på her i Abigail. Ja, og hun flyter seg ikke om så at omsorgen er brøytast. Og jeg tar det nå, og jeg må sitte for jeg får fætrøyde. Nei, det ligger ikke her som barn. Og til tøy og til så sikninger røykta. Du kan ikke si at en sikning er nækka som du først du får kjenta. Altså. Nei, så er det ikke sikning. Nei, sikning er alltid lyfte gods til de som løyter han. Så han sier i nest tre sørste versen og i brevbrann tøtjo at hin rettvis og moin, sier Herren, skal liva av trygg. Og så sier han, og 16 ontan tøy, så vil Salomon ikke takka til han, sa. Altså, det er det. Men jeg husker med det her, vi trunner her. Ja. Og andre, han kunne fortelle det her, og vi tar nekvar opplevelser selv i eisene. Ja. Men jeg minnes eisene til at jeg var unker, at jeg vest ui, altså, ja, at det hadde galt andro og Brynleif eisene, og en sånn som Paul Fære, men her var jeg ikke. Men så er det bedre her, så lart Herren kjenne på han, og maten eisene verilig, ja. Men jeg tror godt å sørge til at i første omfær er det informasjon til dere. Ja. Vi hører få informasjon om at så er opplevd til andre, og det er fantastisk der. Men det som så blir oppe mer fantastisk, det er det blir til liv inni og hjertan til hver enkelt av dere. Ja. Og vi kunne sanne, jeg hadde kjenne i atter, hadde som andre opplevde her. Og hadde Herren. Hadde her hever så Abigail 8. Ja. Og i søgnen hjersta. Ja. Tøy at entusiarene kom til David, og vi ble ikke fjørs ikke å lese alt, og tøy til så lengt da. Men til sørst at hun gjør nekk til å mæte. Ja. Tøy hun vet, hvordan hun vet det? Jo, det må være til at hun svensk. Det må være til at hun ikke nok å ete. Hvis du nå husker om det som hun kommer vi. Skjønner du? Det er ikke smavis som gjør. Nabal sier at han var, jeg skjønner ikke Nabal. Han sverre mann og Davids.
Kvar David vers tøtja, kvar sonur Isai. Nu var døvner som mennesker tjänarar som leipas fra Herrens øyne. Og dette var nok det han hoksa om. David er vært ikke fortjent noen, og så framveis. Og skavur tar var vi han. Han visste eisen beskjed. Ja, han visste eisen beskjed. Det var ikke det som manglet, ja. Men så sier han dette her. Skulle jeg færre og tidse brei mot, voin mot, og slakt mot, som jeg har dripet til torra, og i røyta seg mer, og givet mannen til, som ikke vet hvem det Det var det han sier. Så du finner i teksten om tarven. Han visste tarven, han visste han åtte gjøre det, men gjør det ikke. Og heter Abigail, han er skjemmene kommet, da sier hun tegnet til David. Og ta sier David ved menn søgner, Gjere tek vi svare, kvar med avur. Tar gyrtse nu atler vi svare. Og eisne David gyrtse vi svare. Og ut vi 400 mans fører vi David. Men 200 var tja vi for. Og nu henter hetta og i leiren tja David, som slett ikke skulle hent. Hvis det var rett. Men, og i leiren tja Nabal henter det motsatt. Men ein av dronjen sier Abigail, kone Nabal fra hest. David sendte båhier og øyemørsene, halsa husbund okkara, men han skjelta etter ut. Og dette kjenner vi til. Og hese menn, nå enterteker han akkurat det som tar det sagt ved Nabal. Det har vært så gavur vi okken, ikke møyen har vært gjørst okken, og ikke har vi mist, alle tøyene som vi tar helt i okken, nær tja tøynas. Det tar som helst nær tja tøyna, her ute av marsjene. Tar vi av murar rundt om okken, begge nått og det, alle tøyene som vi var sammen ved tøymon, og røkte av småfeg. Til å si at David, han ville være som god ville han være. Selv om dette var heirer til Nabal, så ville han være gavur. Men klarer jeg ikke vannvinst. Ikke sant? Jeg var ikke hva til å huske om dette her. Men han hadde en fantastisk vits på den her. Ja. Jo. Og så sier han vi Abigail, huske han jo om hva du skal gjøre. Så vannlokken hanker i husbandet okkara, og øtlen huset han sa. Sjalvor han jo et ildmenne, som ikke tåsas vi. Og så det vi suttja, rikvina som Abigail hever her, tøka. Skunta i Abigail sier, tog 200 brei, 2 skinnkjetter ved vojne, 5 tilgjørda skeier, 5 seer av beka om kottene, 100 rosinekøker og 200 figekøker. Leie hetta eslene, og sier vi dronjesøyna, fjerde tid undan, jeg kom i 18 år, men Nabal mannesøyna sier, ikke om hetta. Så får hon og røyan til Estesøynen, og var 800 fjallmån. Og medan hun var 800 fjallmån, fikk hun David Asutja og menn hans herre, som kom om han mot henne, som nøttes at møte tøym. Så det merkelige, som David sier, at det ånka nytt å si det. Dette var årsaken, for han handler til ånka nytt. David har sagt, til ånka nytt har vi og i øyemørsen var alt det her som var rått. Så ikke var borster av ødlån og i hans ravær. Han hever lett meg godt ved ytl. Så satt som god skal lete, fortsatt om David skal ikke ytla bæge nå og heretter. Skal ikke lete så mye som øynmann av ødlån tøymon, og i hånden høyre til livet til morgen. Ikke småvis. Nei. Det var øyelig reie. Så kommer hon inn i myntene. Og jeg må bare si som sangren sier, jeg elsker Jesus. Altså, tog hette til sinnelei som vidt. Hette hjertemal gods, og i lov i henne. Ta i Abigail fikk jeg suttja David, for hun vidt sammen nere av Eslen, hun fattler annerledes sutt for David, og bøkte seg til gjerrar. Hun fatt nye for foten hans og sier, til herre, til og skiltene heve, men lov tennes kvinne tøyne at
tala til tøyen, og lusta etter tøy og tjeneskvinna tøyen, sier og. Det et år som sier at når man ytler har man ikke. Hvordan er det gav? Og det har jeg ofta som baden, da jeg ble ytler. Nå hører du ikke. Nå er du ikke høyrelig, brukte jeg gang. Nå er du ikke høyrelig, minst til det. Og så trener jeg det bort, og det lukket som fjerde i, altså, et kjenne tøy. Du varst ordentlig med det at gjøre det som du har bygget. Men så fjerde jeg det, og så komst du til din sjals. Og så hendte det at det eima er atter der. Og det så ofta man hever, og enda nu i etlig år, så kan det komme som en utrolig og behagelig kjensle inn, men så man lært seg at jeg vet hva det Akkurat. Ja, og Vera det så sint ikke lett ikke själva se att det var tycker allt det här som man har det för alltså. Man då amen trom då. Ja. Och fatt för hotlansar. Och herre moin var inte lätt Napal säger de. Att det elmänne som man öter så han Napal öter han och fotler han av dorskapet men tjänskvinna toin. Så inte männen och i to herre sände här. Och nu herre så som herren lever. Och nu händer detta som vi nämnde vet i åren som vi ska läsa attarna och i förra grundpravtal. Hon klär han oj. Och detta kom så otroligt stärt framför mig. Jag kan göra vid ta en som herren attlar att bruka till sån ägg som han skulle bruka David till. Och han blev ytterligare. Hur skulle vi få ta den av? Jo. Hon säger det. Och nu herre så satt som herren lever och så satt som du själv lever hever herren forat här att rea blåskilt om han lever till och själv att tacka det rätt. Och nu ska gänkas ta imon som Napal fortsatt att ta imon och ötlån och i lite efter det här att göra det här ilt. Hesa gav och i tjänskvinna tog hever haft vid till herran och en lät. Hena nu vara givna mannen som det fyllt i herran och en. Här var det trubblat då. Här var det trubblat. Böjna väg. Och fyra gav nu tjänskvinna tog också där till. Tøyne misbrott hennara. Tøy herren skal bytja herran og noen hus som stender fast. Det jo bare det herrans herremoin struer oi og ønter ikke funnet kjat her så langt som du har livet. At det er ofta sagt i Gamla testament. Og Apostlagärningarna 13 sier til at David, herren finner David, jeg har funnet David mann etter hjertamoinen, han skal gjøre alle velja moin. Det var helt otroligt alltså. Och det är det som man vinner han då. Och det är som att det verset börjar vi att hon tar till skiltna. Ja. Ja. Hon fyller ju nog tjänskvinna tryne missbrott henne. Ja. Och hon är inte något skrift. Ja, men hon är arbet. Ja, hon tog arbet. En som är ytterligare, han kan inte ha arbet. Nej, nu tar inte på Napal. Alltså Napal åt ju arbet. Ja, men hon tog henne. Ja, hon tog henne. Tog han stod runt. Nej, akkurat. Ja. Och ett annat som kom till moin var detta. Att det är angant en annan som ska stanna runt. Nej. Det är alltid to, det är alltid er. Så Jesus var angant i henne. Alltid han. Och han stod han. Ja. Du kan stå så näck in och ja det här. Så är det skrifterna då. Ja, det är akkurat det. Men vi står och läser att det här vojar som nu har jag snackat för näck. Nej, läs du bara. Inte funnit chat här så långt som du liv. Skulle nu anker rushe att jaxa till och lite till ett liv nu. Så ska liv herra måste vara fjällt i flotchen livan så herran och gode toinon. Men liv fortjänta toina skal han bläka bort som stein och stangeband. Ta herren så uppfyller herran moinon allt det gav i han hever lovat här och sätter till havting i Rusland. Så ska det hette inte vara här
Jag fattar om att vara herra må någon samliska ofrir att du har väl att säkrast bli renna och att herra må själv har titta rätt och ta i herren ger herra må någon väl men så tjänas och kvinnor toina. Ja. Hade är nu vet jag att du alla där ute i 4 Korint. Ja. 12. Ja. Och hade samsvärar om meta på 12 och 14 här ja. Det här vi tar som vi kallar för den profetiska talan här. Ja. Han säger om att han talar i tungan uppbygger sig själva. Men han och profeterar. Ja. Uppbygger samkomna. Ja, akkurat. Och till hon gör det. Hon talar av Herren. Ja. Det här är giv i henne. Ja. Och hon känner Herren och Herren känner henne. Ja. Hon kan komma in faktiskt omboende frälsaren. Det heter var frälsa för David. Ja, akkurat. Och alla männer, Esten Nabal och Taimona. Så hon ombar och meddelar väl att han nutja människa, att han nutja skapningen som vi omtalar i 17 Korinta. Så det är en helt annan standard söva och det är tar vi också om det eisne. Vi är så van vi att vi har biblarna. Vi har ända flera omsättningar och egna mal, ja. Och vi har nu gänga vi i lomman. Ja. Telefonen och vi har alltid tjockarna. Men vi ska minnas till det att det första sikvant, det första kristna. Ja. De hade ju bara gamla testamentet. Ja. De hade inte bröven kom så smått och ästna evangelierna som vi kallar det. Men de hade så etterträtt. Och de hade andra gods. De hade talsmannen. Han som leder upp skrifterna för oss. Och på tammat så blev och ästna de gamla skrifterna, det som är det gamla testamentet, det är så ästna till siktning för oss och i det. Ta i det vi lät upp vid hela andan. Ja, det är visst. En väldig siktning, ja. Helt visst. Det är en vite släpper snända det så. Så särst du här i ändan att det som är lösa. Ja. Att vad David säger, ta svära i David Abigail. Lova vi Herren god och Israel som det jag har sänt te och i möte med er. Lova vi klokskaper men först Herren. Lova vi Herren. Ja. Ja. Och lovar klokskaper och lovar till själv som det har förra med och jag drev blåskilt om man är med och självna tar man rätt. Alltså det är så helt understandande och David tog vi gaven ju han har haft vid han sa och han säger vi henne för hemma i frie jag har lust efter åren tog och uppfyllt på en tog. Och så kommer hon hem och så säger hon hur se ett lavor till er men hon säger inte. Hon lät det ta kvilla och i handgods allt ändar. Och det här som är så underfullt. Alltså det är otroliga människor som inte kvilla i tog att allt ändar som god vil. Och det är omkatt det vanligt att han är för det nöker. Nej. Slett inte alltså. Och det så först ut här och i dessa kapitlarna och i 4 Korintbrevet. Så särst då samliga i mitten. Det hade han sagt, gamla svaven här, eller händingarna. Och det som alla anten driver fram, då är braven är ju inte skriva i. Av någon öron har det antan. Vi handen av mannen som fick det åpenbara. Så skriver det den nya, så. Det är aldrig en profet år kommer fram vilja människa sig på. Det drivner av alla andan. Tala av hela men gods, alltså. Och det så läser det här in och hit. Och jag blir så klackor och upp det är här. Jag är så glad över alltså att Samuel kom in i vinterna. Här för samhällsspråk och början i här. Och Herren talar till Samuel. Och Herren var kjølsamt att ta emot av omständigheter. Och sjövner var och får. Alltså här var det som utkallna.
Och nu talar Herren till hämta unga drönt om natten. Samuel. Han lejp upp och för till Eli, till han bor här i Halkidom. Och Eli la sväva sin egna sted. Och vad vill du med att du vakta med? Eller att du röpte jag med? Nej, jag har inte röpt för jag bara lägger det efter. Och så får han lägga rätt. Och så röper Herren attor och han lägger in attor. Och han säger, nej, jag har inte röpt. 3 fer. Och så ständigt det så veckor och så Herren stod ensam av oss. Herren alltid Halkidom så inne, så. Ja. Och röpte Samuel. Och så får han in. Och nu renner till Eli för det är. Så Eli har missamband vi har. Han har haft. Och han säger vi han. Kallar han att det är innanför träet. Så säger tala Herre. Tjänar till en höjr. Och så hände det att Samuel fär. Så omkrar han vär. Och fär allta vita från Herren. Och han är så klackor. Han är så bänken. Tar han så letar upp. Så tar han inte affär in till Eli. Till Herren har sagt honom och lantardomar som han inte har sagt till Eli. Ja. Och så ropar Eli och han och ber han kom. Och så gav vad säger Herren vid till något. Och del inte för mer. Så säger han honom till han. Jag säger Eli. Han för att göra det som honom tider bäst. Här sars då, efter att det här, som är kraft och i himliga gör till det. Lika mycket hos tillstånd råkar er. Herren har brukt han till att löja Samuel in att höra röd herrens. Alltså det är så rörande att det är. Och då är detta som vi färger nog här och prövar någon. Det är spännande. Toi det vi vilja gods vi också kunna göra. Hur vi skulle vara i för en Eli. Som kanske ta inte vara rockna för så nej. Till öliga kött vi inte så rockna människor för det och det är och tog vi sådana något annat utav löve. Men vad säger Herren om det? Och det som är så öliga störst tar du först in och ett här. Att i Weimars ettlen oita tog att ta min med och min egna avgångslag. Men ta så läsa och vi hade nämnt det sista där och i hans evangelium om att Jesus skulle själv helt han inte göra sig själv. Nej. Akkurat. Ja. Bara det som färgen säger honom. Ja. Det som han säger och gör det och fram till era gör. Ja. Han säger bara öjna för Jesus. Jag vill. Och det är ju han säger ända. Att här som är skulle att det som tog i mig vara. Med att det skulle switcha dårdmån. Här brukar han ta uttryck men och är stan. Nej, och det var ju väldigt gott som man kände. Ja, det här är så otroligt gott. Ja. Tog att läs du här ser versen som jag läser Janne för där. Oj 4:12. Ja. Ja. Och det är här från Alikam är helt en limer. Ja, to mennesker euro. Jo, det här och vers 1, ja. Ja, vers 1 kommer här till, ja. Han säger, jag kan inte säga vid händerna, mer tarvar till ikke. Og lika lite kan høtte sia vi føtene mer tarvar til kon ikke. Tværstremot, just her limer av likam som tidligst av vera henne veikast og neiver. Her limer av likam som vi ikke halda vera så myklan heier vi, klea vi tess meire heier, og her limer og vi blikkvas vi fjalla vi tess samlier. Hinner hermot, her og vi ikke blikkvas vi, teim og nøydest ikke etta, men God hever sett likam så saman, at han gav tog som minni hever toga større heier, for at ikke skal være åsemja i likamnon, men limene skulle hava lyga omsorgan hver fri øron. Lyger nu ein limer, lyga alle limene vi, og ver ein limer heiraver, gledast alle limene vi, men nu er det til likam Kristus er, og limer først fyrir seg.
Det är helt nästan på det. Alltså man kan inte bruka uttryck som att man är bergtidsen själv. Du känner efter Herre. Ja. Du känner Herre. Ja. Att han inte det är så otroligt stark. Hon är så helt otroligt stark. Och han säger också här i Rombraun att allt är överskriver och lärt oss. Allt. Så vi trösten, talen och trösten är godkäver skulle ha väl. Alltså det är så starkt. Ta ett och säga att vi har sett på plats är honom som har sett allt på plats. Och det är sett på plats. Så ser han och konvera. Och i här sån skapten som han är och i hade tja. Han ser och navera så lös. Inför för en öron. Då han styrer. Men ta så huxa om och egna likkamp. Ja. Alltså, nu är vi bara kommer kvörsten i 8. Tur kommer och Klaxvik kommer här och vi mötas så här i Söltafjord, Ja. Och om man har löst så för att det efter det. Vi lät känna past av likamtjok lite efter Söltafjord. Alltså, det är inte iverkroppen som för till havnar eller Klaxvikar. Ja, alltså, och hade lite efter omkring ärste så. Nej. Och alltså det är ju helt habelt att ta så lätt ja. Du social filter är det att vi är likam som är ett likam. Här har allt till. Har vi ett lilla fingrar så mest allt likam då. Ja, och det samma är vi likam och kryssa. Ja. Det mynden han brukar på att det är så störst där. Och det är en lika stor verklighet som vi söker och kvarnören. Det är likam. Ja. Och för gott han ser bara till likam. Du vet det är ute likam ju och hitt gamla löve som fungerar i akkurat likam. Och Arvid kommer att känna Herren. Det är inte väck. Alltså det synda likam med crossfest vi honom. Ja. Och det blir just lunches. Så är det så långt. Nej. Och nu har jag vet detta löve. Och det var det som var så störst för mig det här. Är att tar limer av likam som vi halta vera så ikke vera som Miklan høyer vi, klea vi tess møyre, klea vi tess møyre høyer. Og tar limer og vi blikkvas vi, fjalla vi tess samlige. Hoksa til tid, løsnena og godhever er av. Altså, vi hadde akkurat løst, det er vi for å sette på plass, det er vi for å si at det her så er ikke til, og hvor best det så er, og jeg har skammet av det her, og alt dette her, God brukar inte. Nej. Slett inte. Och Abika brukade heller inte. Och så vidare omtalande sig Nabal. Hauas han var till ilmen som han var. Och så vidare omtalande inte David. Hauas han var ett och Atlas Abbey och ett annat. Skoar ju tjöknon till Guds plan vid David. Och gav det upp till hans som dömer rättvise. Gustav skulle vara av en Nabal. Hon fikk seg ikke til nøkron føren at gjøre imot det til som. Jeg er så også om på, hva er så landamal i nere? Ja, sier man da. Det hvis vi får langer opp, han har tått om at det her fra vers 1, og ikke tenker det herfra, men han konkluderer her i vers 11, at alt dette virker hin ene og samme ante, som etter vilja søgn og bøyter ene og kvarjen for seg, tog en så likam er eit og nekvar limer, men alle limer likamsens der så nekvar, tog eit likam, så eisne vi Kristus, og så kommer han her. Tog vi einon anda, var vi ødel døypt at være eit likam. Anna kvart vi nu jøter eller grikkar, trealer eller frals, og vi da ødel finnes ein anda at drekka, og så for han vujer her. Og til så sier jeg at landramal og ødles ned, så imisk som vi der. Gå så hver vi kommer fra, to er Klaksvik i havn, to kommer å betesta, og jeg kommer å sitte i church. og Anja som sammen vi der, hun kommer å elema, og det kan, for noen naturlige mennesker, så det barrierer, så kan det være hindringer. Men dette som vi andre går å gjøre, det slett ikke at du planen. Nei, slett. Og til her i landamålet ligger. Vi kan komme fra hver vi vilje å gjøre det en dag. Men her har vi dette livssambandet, dette livsfellesskapen, og i andan
så har vi fellesskap i själva himmelen. Så vi i Kristus, og Kristus i okkon, og tar vi livet til livet. Ta fungerar vi. Det uppgavan till andan. Det å få okkon att fungera som ett likhamn. Och hvis vi bara tar okkon som sitter här, nu sitter vi tror ju en höll här, och till suttje inte anje, men jag tror jag säger att hon är den viktigaste prickaren och just här som vi gör nu. Var hon ikke, ja, men så du kvarstje Paul, eller med, eller hørte nækka til okkon, og tog virka etter som en enda. Og at han vil anje, så stand det atter ånder, for eldre Johanne, de reka det her nettet som reker iktos. Og på hendla maten så fungerer det. Og så sier han her langt nere, jeg vet ikke vi låser til, at lujer ein limer, som jeg sier, lujer ein limer, så liker vi atler, men det er ikke her det liker, men lujer ein limer, så lujer atle limner, og til å si at om skilta Anja bruker det som dømme, men hvis nå Anja var så ring og le ut det, at hun sier nei, jeg er bestemt ikke til salta for det, at jeg kan Paul og Daniel opp, nei, det gjør jeg ikke. Så ble hendet sendingen ikke til, og hva var det så som lei? Jo, så var det ødel tid som annars var glede av å lusta. Det er så at løyingen eisen fungerer på. Det er verset som vi kanskje skulle minne særlig av alle. Det har vært 25, og alt det her 4. Hvis vi leser 24, at åren hinner herre måte, tar vi ikke blikkvast vi, tar vi nøytest ikke hette. Altså, tar vi nøytest ikke hette, som vi snakker om det jo. Men god har vi sett lika med så ser man at han gav tog som minne hevra tøya større høyer. Hvordan skal du menneske det til alle fætat? Det gjør du ikke. Bestemt ikke. Men han høtte av som likam som videre. Og han hess også. Og han fører han inn i hentan livet som og som videre av likam. Og for okkon vera etter søgnon høtt. Og hva gjør han det? Det 4 at ikke skal være avsemja og i lika med noen. Det det han legger seg etter. Og 4 livner skulle ha lyka omsorgen hver 4 år. Ja. Og så kan du ha denne mening, og jeg kan ha møyna, og jeg kan være avgjørter, og koppa det av, og jeg tror ikke strøyas vet det mer, og alt det her. Ta ikke og vilja gods. Nei, han kunne aldri funnet opp alt. Og det det som lytter alt dette opp av et hakre plan. Og jeg har sagt det søsterne, og jeg tår det bedre og bedre å si at når jeg leser skriftene, at Herren, han kjennes ikke vi, løyve og i halten noen. Han gjør det opp etter øynene for, og han vil ikke søtte datter. Tog ser han okkom, og i sin elsker sånn. Og han kan ikke søtte okkom samtidig så holdt noen som i sin ekne sånn. Så sånn kostet det. Godt sånn bøta for sinter okkara. Han legger så et lov nyer. Og hvis det ikke virka, så han ikke risi oppad fra dem deg. Han ikke kunnet risi oppad fra dem deg. Så han selv vært en sinter menneske. Men han var ikke en sinter menneske. Han får godsåneren, får oi et menneske likam som var akkurat lykt. Og det var akkurat lykt at han nåtte at det så ut som et menneske. Men sint var det ikke. Det kunne jeg brukast. Det var bare 8 offer som kunne gjøre. Og det her 4 leser i Hebreabraun og kom fram av nødvendig kapittel i alt det var 14. Da han tåsar om han blev, hva kjørte blev Jesus her. Og jeg hei akkurat vi noen struttes vi og i samband med samverskene. Og jeg fikk det ikke vekk, da jeg får dem her. Og så leser jeg her i nødvendig kapittel i Hebreabraun. Og jeg kom ned i kapitlet, og kom ned i 30. vers.
Ta sier han så satt som blå bocka og tarva og askarna kvui og vever av stetten i årene halgar til utvarstes røgnløg. Ja, hvordan menka mår, dette bruker han alt. Hvordan menka mår skal ta ikke blå Kristus. Han sa som vi evig anta bär fram sig självan, lojta läsan för goder, rönsa samverskockare från dig om värsken till att tjäna in och livet till samma god. Ta svajet här. Jag inte bekymrar mig om att det här, som vi dömde en för att det var också om en ägna tank. Det är inte vitt att göra. Det var det gamla livet som ville som vill krama attor. Som vill släppa spötja. Ja, och helst släppa dolka. Tjänasten, så. Ja. Det var bara inte. Tog den där gången så han säger i årtöknen att gatan som är rättvisgänka hon lojk skoina till ljus som verer bjärstare och bjärstare inte hata över det. Alltså, här är inte myskor. Det är inte myskor i Kristus. Det är inte myskor i honom som han har gjort rättvisa. Det är från grauer, alltså han är. Ja. Jag alltid det är så en standard att välja vi. Att Guds barn som upplever det här och har rakom. Och jag låter det. Det är tunn låter. Ja, det är August nej. Det är det som är det. Ja. Ja, det är akkurat det. Och det är det som vi har sagt förr. Ja. Att det ligger också av hjärta att vi blev upplysta. Bäge vit, Paul är själv ut att bli av det. Kvarja ferie hade vi det samman. Så är akkurat nytt som växer upp i hjärtan. Och att vi öll samman kunde växa upp till hans som är hötte Kristus. Ja. Att det är näka som man viskar i det och i mer som man jag kan inte minnas en näkran till viskar på hämta man tar för och i mån och liv. Till möjligt är vi öliga galösen och att det är att jag nämner att ända när det heter att det är märkligt som allt det som är god i mun och liv vi minns inte. Alltså hvis en skulle ha lagra mot minne vi alla som Herren har gjort vi jag nu en lång och toj så har alltid jag varit levande där alltså jag klarar det. Sälja nu och en syster här han är lite efter en taler til Abbasøyna talgilt eller hva stod det da. Og hun har ikke funnet talene til Abbasøyna. Man fann en taler som er fra 1945 som sendte til meg på Facebook og sendte av talene og sier hvordan godt det gjør seg. Jeg har ikke annet for det at jeg har talet hatt. Altså, for tanken kom det er bare at hun har funnet her og det har prekvært at det stod her og så løs talet ut til hun er lusta. Altså, det var och blir sikna. Ja, beinlös. Ja. Och allt det där är väck. Och tog så störst det som Paulus säger. För helt i alltid till Paulus han säger det att jag glömde det som att han så också är någon så gamla lov. Men det är pjästan jag glöm. Vi tar räkna god stäck vi. Nej. Jag sa god sa det inte. God mentis det. Och det visste jag. Och det visste jag inte, men han säger att det glömde det som att han ta alltid en östen möjna vid här som är möjna vid nu och säga till. Att allt det gåva god förde in och hemmen vid Saul och Tarsus. Att han har kommit att känna Jesus. Det är helt fantastiskt alltså. Men själva fattar han sig inte. Det var chansar bådskap. Det var Guds bådskap. De kanske är året med och synter således. Och synter ärvsna vanligt. Men det har vi gjort med och så att det är inte det. Akkurat. Det är inte själv om du tjänar. Du tjänar honom som äger ditt lika. Och han ger oss en tillgång till allt sånt. Dröstem, ja. Vi andan som bor i jockarna. Ja. Och är bara för att lysa lite center vi nuttoja. Ja. Och vi som minnas av första tälterna och fram efter det. Ja. Vi visste hur så viktigt det var att gå i mest och harddisken och jag har så uppleva och näck för mig mer att så får harddisken och så miste jag alla mynten allt det som jag inte går i så var det vecka och det
så snur det seg faktisk slett ikke om å glemme nækka av sin egne teltet. Et eller annet telefonene som så lest, ja. Hvor? Så som vi sier, at det ligger ute i skoen, og da mener vi at det er via satellitter og så det i samband med internett, ja. Og herfra kunne vi alltid hente det. Og det som Herren har vi å gjøre, det er så avmedelig ikke større. Det er ikke i skoen, det er i himmelen. Og det tilfører han okken, ja, men altså, etter tarve. Åtta nækka. Jeg blir ikke engang minnes til, som du sier, alt det som jeg sier i Søstervik eller i Fjør, så lenge som jeg dreier av kjeltene som han selv. Men nå halte vi ferdig, så ikke vi gjør det. Vi begynner nesten på neste bibeltime, eller neste hjertemål, og jeg halte vi ferdig bare endte her på, og jeg er ferdig en av ferdig be til be sammen med dere. Ja, gå ferdig, takk for det at vi finner så løtene sammen, og det var stora i åren, og vi kom, og så vi også om etter her, kvart. Vi skulle säga och så vi för att komma på sjut som vi säger. Men så minnet det var att det är inte tid som tal. Det är som tal. Och det läget till Moses jag vi att han måste inte låta Aaron tala. Han kunde tala. Men du ska säga något kvart och han ska tala. Och det är just det att vi Moses fick tala vid han. Och Moses stämmer ju och helst inte kunna tala. Jag så lätt att Aaron tala till som Moses säger honom och säger från att här. Gå och färger lätt alltid vid åkra låter. Signet av versk och signet till henne som tycker upp. Och så en stora arbete som hon hever att han har. Jag ser att allt detta samman och få att jag sent så Herre signat här i versen och tack för att vi kunde få låt det som vers. Och Jesu navn, amen. Amen. Hetta var så hjertemål for Hesfer, og vi bærer Paul Ferre og Daniel Adol Jakobsen, vi får takke for jokken. Så får jeg bare minne til at her parstene av hjertemål som har vært, her jeg finne av YouTube-kanalen Tja Iktus. Og her kan du finne av Facebook-synet Tja Iktus, eller av heimasynet Tja Iktus, iktus.fo. Takk for Hesfer.